Hi. Hi. Oh, so who are you? I'm Mike Svoboda. Yeah, so you played here for the world premiere of the Frontside. It's a wonderful festival. Amazing. Yeah. First time. You would think it's been going on for years. It's well organized. Yeah. I love it. Yeah, great. So tell me about the piece you played. You composed this piece. When did you compose it? 10 years ago. Uh-huh. It's actually a series of 5 little etudes. Yeah. Each etude is slightly different, stretching a different muscle each time. Right? Yeah. And I wrote them out of desire and desperation, pure boredom. Yeah. I had to do something, otherwise I would have just stopped playing. Yeah. Yeah. That happens. Yeah. Midlife crisis as a trombonist. Yeah. So what a great start for something new, right? Yeah. I think a lot of stuff comes out of desperation and boredom. Yeah. A lot of good stuff. Yeah. Some bad stuff, perhaps. So what's your advice for the other people who are in the midlife section of their life? A midlife is just uncomfortable. Get out of there. Yeah, it goes away though, I think. And everyone has a different midlife, and I think a lot of times it happens twice, or maybe 3 times. Yeah. So, sorry about that. But I do have, if I'm supposed to give advice, am I supposed to give some advice? Yeah. Okay, I would give advice to people, embrace boredom. Boredom is good. Really good. I like that so much. Boredom is really necessary. Everyone, you think, oh, I have to meditate. Well, you can meditate, but you could also just be bored. It's pretty much the same thing. Yeah. There's not a lot of difference. And what comes out? Everyone's interested in the product. What comes out of boredom? Well, who knows? Yeah, if it's product oriented, then it might not be boredom. But actually, boredom is just a transition to something, right? Until you get an idea to do something. Yeah. Yeah. I guess. Which is I should good. Think more about boredom. Yeah. I'm just a little too bored to do that at the moment. That's a good closing remark from Svoboda. Thank you. You're welcome. Thank you. Hej. Hej. Vem är du? Beatrice heter jag. Ja, du är här ikväll och ser Frontsides premiär. Konsert. Ja. Ja, vad tar du med dig efter det här då? Väldigt vacker musik. Väldigt häftigt. Vad var det som fångade dig mest? Trombonstycket tyckte jag var väldigt häftigt. Och Mike sen, Svoboda. Ja, precis. Vad var det du gillade med det? Häftiga tekniker, kombination. Jag var intresserad av varje sekund av stycket. Så det betyder att det är bra musik. Åh, det ska jag hälsa. Ja. Okej, okay, har du planerat att se något mer kanske under helgen? Inget planerat just nu, men vi får se. Man får se vad som händer. Ja. Ha det så bra, vi ses. Tack. Hej! Hej! Hej, hej! Vem är du? Jag heter Gösta Zachrisson. Ja, kul! Och bor i stan sedan rätt många år. Ja. 40 år i år faktiskt. Ah. Hur har du tagit dig hit? Ja, då eller nu. Ja, hur? Och varför? Ja, jag är operasångare och fick jobb här på Stora Teater 79. Ah. Och jag har varit här sedan dess. Nu är jag pensionär sedan ett antal år. Ah. Och ikväll är du här på Frontsides premiär. Yes. Jag fick det där på att man skulle frakta in en flygelement fönster och tyckte det var lite kul. Och Bo Ejeby, en gammal kompis från 70-talet som berättade detta via Facebook. Ah. Och jag pianostämmer också, så tänkte att det är något som går snett så kan jag ju hoppa in och greja något. Underbart! Så känner jag Bengt lite grann också. Ah. Vad tar du med dig efter det här första passet? Oj, mycket. Det här stycket, amerikanska pianostycket som jag inte kommer ihåg namnet på. Amy Beach, ja. Det var gott i örat faktiskt. Det var lite spännande. Det var mycket grejer där som jag gillade. Och sen den här klarinettgrejen var ju bara helt fantastiskt rolig. Steve Reich. Ja. 11 klarinetter. Ja, det var skickligt jobbat alltså. Hur gjorde hon det med inspelningar tror du? Det var bara att spela in och lägga på, säger de. Men tänk att synka 10 stycken inspelningar med varandra. Det är nog inte lätt. Du måste ha en bild, tror jag. Ja. Så du ser på flödet var du är någonstans. Mm. Det tror jag. Ja. Ja. Vi får fråga henne. Ja, det gör vi. Ja. Kul att du är här. Ja, det var jättekul. Ja. Kul att se din bild. Så fin också. Jag hittade inte riktigt det där du sa. Ja, du tänker på logotypen, ja. Ja, precis. Ja, jajamän. Det är en liten gåta där, vad man hittar för dolda musikinstrument i bropelarna och sånt där. Ja, precis. Ja, det skickar vi vidare. Gött. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Hej. Vem är ni? Vi Marte. Frida. Maja. Och Frode. Och hur uttalar man ert spännande efternamn på norsk? Vi tre. Vi heter Haltli. Aha, Haltli. Ja, jeg heter Ratsje. Ratsje. Barna heter Haltli da. Ja. Men det er våre barn.
Vi har bara lite olika namn. Ja, men så kan det ju vara. Ja. Ja, så det är familjeorkestret vårt. Ja. Och familjeorkestret har faktiskt ett namn också. Jaha, vad heter den då? Blåbärtoppen spelmanslag. Åh! Oh. Blåbärtoppen. Mm. Blåbärtoppen. Vi bor ute i skogen på ett ställe där det är mycket blåbär. Just det, Svartskogen. Ja, Blåbärtoppen ligger på Svartskog. Men det är ett namn som vi har hittat på. Eran burg. Ja. Underbart. Jag måste säga, får jag tacka dig för din komposition som du gjorde där du spelade och sjöng för din syster, en godnattvisa. Kan inte du berätta lite om den? Hur kom du på den? Jag bara fann på den en kväll egentligen. Jag husker att du hade skrivit ned och jobbat lite på den ord och sånt för att få det till att rimma. Jag husker inte så gott. Det husker jag. Det var kanske 3 år sedan. Ganska länge sedan. Men jag fant på melodin först i hvert fall. Men du har aldrig gjort den på konsert? Nej. Du har bara sungit den hjemme för Marte? Ja. Jag ska berätta för dig att jag satt faktiskt, jag grät inte men jag var alldeles blöt i ögonen. Det var helt under, jag blev jätteglad. Hur var det för dig att få den här sången när du var liten? Jag blev glad men så flär så jag inte med en dina. Det är klart. Vilken fin present va? Jättefin. Men då blev jag ju nyfiken. Ni är en spelfamilj. Spelar ni på skolan eller får ni era mamma och pappa som lärare? Vi spelar på kulturskolan. Kulturskolan, ja. Mm-hmm. Så ni har många lärare då? Ja. Mm. Och så jag spelar också trompet. Jag spelar också bratsch. Ja, just det. Viola heter det på svenska. Mm. Precis. Det är ett fint instrument. Mm. Det är på kulturskolan så har Frida... Nej, begge har faktiskt akkurat fått hver sin strykekvartett. Oh. Så det der å spille bratsch, og det er kjempespennende. Så vi har en veldig bra kulturskole der vi bor, så det er ikke bare vi som... Det er ikke, vi er ikke lærerne deres egentlig. Nei. Men vi spiller litt sammen, og når vi spiller folkemusikk, så lærer de det av oss. Precis. Og så kommer pappa til. Så klart. Ja. Men hur lærer man seg folkvisa? De fleste lærer vi på øret. På øret, ja. Hvis mamma og pappa hører noe sånn, så tenker vi, ja, den kan vi lære, og så lærer vi litt etter hvert. Vi bruker ikke nota. Det er viktig poeng i folkemusikken for oss at vi ikke bruker nota, så det tar litt lengre tid å lære seg, men så blir det mye bedre. Men jeg ser jo også når ni spiller at ni har veldig fin ögonkontakt, og at ni tittar veldig mye og følger og lyssnar jättemycket i musiken, og det merks også i hur det kommer ut. Ja. Det er veldig levende. Ja, det må vi for at vi skal holde det sammen. Vi spiller jo også til dans. Vi er en del av et større spillemannslag som jeg startet opp for er det 4 år siden, som heter Svartskog Spillemannslag. Og da er vi jo ganske mange, og da må vi se på hverandre, for ellers så døtter det sammen. Vi får så vidt plass i stua. Ja. Vi har blitt flere og flere, vi øver hjemme. Ja, det er klart. Det er vi er noen familie på en måte som... Møtes der på Svartskog. Ja. Men da spiller vi til dans da. Lokale brosjoner. Og da jeg gjør også noe med musikken, for når du spiller til dans så ser du også, du ser hvordan musikken skal låte. Ja. For det må være riktig rytme. Man skal kunne danse. For at du skal kunne danse de spesielle dansene. Det er jo fra barokken redan. Så vi lærer oss veldig bra med det. Underbara tradisjoner. Frida, hva tycker du er roligast med musik? Åh, vad härligt. Vi blir jätteglada. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit till Göteborg och spelade för oss. Det var väldigt roligt att träffa er. Väldigt hyggligt att vara här. Ja. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Tack för det. Tack. Hej. Hej. Vem är ni? Evelina heter jag. Mattias heter jag. Ni har varit på vandringskonsert här på Frontside. Ja, det stämmer. Det var helt fantastiskt tycker jag. Det var väldigt, väldigt annorlunda och väldigt inspirerande. Mm. Jag gillade att allt var väldigt elektroniskt, lät det som. Nej, framförallt trombonen och harmonikan. Supercoolt. Rackspelet. Ja. Och det var väldigt häftigt att det avslutades med att göra något som man inte är så van vid att göra. Jag har aldrig varit med om att publiken får sätta sig ner och... lyssna på ljuden inom sig själva. I en stor katedral. Det var det svårt? Nej, för att det började med att lyssna
i det större rummet och sen krymptes det ner så det blev stegvis. Så när det kom till att lyssna på ljuden i sig själv så var nästan lite förberedd. Ja, det var fint. Och vad hörde ni? Hjärtat. Ja. Jag hörde nog min egen röst, tror jag. Prata i mitt huvud. Lite mjukt initus. Ja. Och så blev jag varse att mitt öra faktiskt, det blev som en ny insikt. Att jag tänkte när jag skulle lyssna på ljuden i mig själv att det är ju alla ljud som är i mina öron. Sen slog det mig att ljuden i öronen är ju faktiskt hjärnans eller örats förmåga att lokalisera ljudet någon helt annanstans. Så ljudet är ju inte alls inne i örat. Mm. Det var en häftig insikt. Ja, spännande. Ja, vad har ni för planer nu då? Kanske gå och käka lunch och prata om det här vi har varit med om. Låter ju som en väldigt bra avslutning. Ja. Hjärtligt välkomna tillbaka. Tack så jättemycket. Hej Karin. Hej. Hur känns det nu så här i halvtid? Vi har lördag eftermiddag, klockan är snart 3. Mm. Nu har skeppet startat. Det är fantastiskt. Och det är ju mycket folk som kommer. Man har ju ingen aning hur det här ska bli. Eftersom vi startar allting nytt. Precis allt är nytt för oss. Hittills har det ju gått otroligt bra. Och folk är glada och tacksamma. Och ja, precis så som man vill att det ska vara. Både musik och publik och alla medhjälpare. Så det är festivalstämning. Ja, vad härligt. Verkligen. Ja, vad ser du fram emot nu då? Ja, det ska fortsätta. Vad sa jag? Jag får ihop det. Det är ju mycket koordination i det här. Konstnärliga sakerna, det är en sak. Men det är också att det ska funka med tajmingen. Det är det som jag är lite nervös med hela tiden. Att det ska bli för långt och dra över tider och sånt. Det är det som kan köra till sig ibland. Va? Men det brukar ordna sig ändå. Jag tänker, jag har på där i Båstad i 12 år. Och det var ju saker som hände ibland. Men det löser sig. Och människor är flexibla och snälla. Och liksom, då får de vänta. Och så. Det brukar lösa sig. Ja. För den som inte har varit på Frontside, vad finns kvar att se nu? Nu börjar ju en konsert precis nu, så det är kanske svårt att hinna till. Men sen lite senare klockan 18.00 kan jag verkligen rekommendera utvandrat, invandrat konsert där det är fokus på tonsättare som har lämnat sina länder och fått fly mer eller mindre, eller så har ibland också medvetet flyttat till Amerika. Men det finns också andra tonsättare med i programmet som blickar tillbaka till sina hemländer liksom, och med en viss längtan och sådär. Så det handlar väl lite grann om mycket det här att, ja, vad har jag med mig och vad får jag nytt, liksom. Och visst är det så att vi kör lite Chaplin ikväll också? Ja, just det blir ju coolt. Chaplin-film klockan 22. Och då är det musiker som spelar live till den här The Immigrant-filmen. Det är ju en film med Chaplin. De åker liksom över från Europa till Amerika. De kommer till New York då. Vad som händer på den båten och så vidare. Tokigt förstås. Och vi spelar då live. Detta då. Har ni övat på detta då? Eller ja, det ja, man måste ha klick i örat. Man har ett sån här litet klick som en metronom så att det ska bli helt tajmat. För musiken är skriven så att det ska stämma exakt när de hickar eller så här, kommer roliga ljud liksom och sånt där va. Ah. Så är det. Och imorgon då? Vad händer då? Då börjar idag starta med Beethoven. En egen konsert på Sockerbrukets tredje våningen. Tredje våningen är ett jättefint ställe som är framförallt en dans. Och där får vi vara nu och ha den här. Det är fokus bara på den. Opus 59. Ett av de mest kända verk som finns. Så att där hoppas jag en sån här söndag förmiddag. Bara få insupa det verket. Det är fint. Och sen är det avslutningsfinalkonserten. Klockan 2 börjar den. Och det är ju späckat också. Det är ganska liksom amerikansk, kan man säga. Mycket amerikansk musik i det programmet. Och då är hela artistuppställningen med på scenen? Ja, alla är med då. Ja, vi avslutar den konsert med Dream Orchestra kommer och spelar också med oss tillsammans. Alltså barn och ungdomar tillsammans med oss får avsluta med Terry Rileys In C som är också väldigt speciellt. Det ser vi fram emot. Ja. Tack och lycka till. Tackar. Ja. Hej! Tjena! Vem är du? Per Karlberg. Ja, du har varit här under Frontside. Du har festivalpass förstår jag. Jajamän. Så du ser allt? Ja, nästan allt. Ja. Det som är bra med festivalpass är att man också har råd att låta bli något. Just det. Ja. Lyx. Lyx. Ja. Hela festivalen är lyx. Kammarmusik är lyx. På vilket sätt? Ja, men alltså åka och väg och njuta av någonting så nördigt och smalt. Och ha tid att sitta ner och inte göra någonting annat än bara lyssna på bra musik.
Det är liksom en ynnest i livet. En paus i livet? Nej, en del av livet. En del av livet? En del av livet, men en lyxig del av livet. Mm. Som gör det värt, en, också det bidrar till att det är värt att leva. Mm. Du, nu har du varit och hört första delen här av en konsert där du bland annat fått höra Beethovens violinsonat här. Ja. Vad tog du med dig från den? Fantastiskt framför, måste jag säga. Alltså samspelt, instrumentalistiskt, bland det bästa hittills på den här festivalen. Oj, säga. Vad roligt. Riktigt, riktigt bra framför. Chloe och Danny. Ja, Chloe och Danny. Mm. Och sen, jag fick inte med mig norskans namn. Maja Eskoratje. Ja. Väldigt väl skrivet. Skulle jag vilja höra framfört av en annan kvartett. Så jag anar ju den smärta som jag tror att hon har skrivit in här. Alltså. Ja. Och den skulle jag vilja extrapolera ett varv. Ja. Berätta om det verket, för Maja gav en presentation i bakgrunden. Ja, just det. Hon berättade då att hon skrev det här på en ställning av en kvartett som en del i en skiva med Beethoven-sonat eller Beethoven-kvartetten. Men mera som skrev då så attackerade Breivik. Magröja, nej, vad heter det? Utöja. Mm. Och det påverkade hela hennes komponerande, hennes egen smärta. Och jag tyckte jag hörde den i hennes musik. Okay. Men jag skulle vilja att framförandet tog fram det ytterligare. Mm. Så det var, ja, men det var, alltså jag gillade det, det var välskrivet. Mm. Mm. Ja, vad ser du fram emot nu då? Nej, jag läser inte programmet, jag vill låta mig överraskas. Underbart, ja, vad härligt. Ja. Ja, men du, då ska jag låta den njuta vidare. Ja, tack så mycket. Tack för detta. Tack själv. Hi. Hi. Who are you? Hi, I'm Chloe Hanslip. I play the violin. Yeah. Danny Driver, piano. Yeah. Thank you so much for the concert. Pleasure. I especially really enjoyed the Beethoven Sonata number 4 in A minor. Thank you. I hear rumors that you performed this and recorded them live, all 10 of them. Absolutely true. How did that happen? How did that idea occur? Well, it's something that we wanted to do, and a concert venue in the UK, Turner Sims Concert Hall in Southampton, were also on board with the idea. So they asked one day, and we were thrilled. And then Absolutely. They thought, would you like to record this? And we thought, that sounds great. Like, it's, you know, a wonderful but scary idea. And we thought about it for a while. We thought, so we got it together. Yeah. So these were all recorded live. One of the concerts was also broadcast live, which was Radio an additional. Three. Scary. An additional energy kick, shall we say. That's wonderful. And where can you buy these records? Online, on Amazon, on iTunes, or streaming. Perfect. The usual places, I the think. Usual. Yeah. Wow, that's amazing. How often do you play together? Are you a set duo? Or? Yeah, pretty much. Yeah. We've been working together now for just under 8 years, I think. Oh. Yeah, 8 years. You're practically this year, partners. So. Exactly. It's an outstanding partnership. It's, friendship, and yeah, it's great. What happens during such a long relationship musically? I think you just get to know each other, and you get to know each other's approach, but also you become you become more flexible as well. Yeah. Because you trust the other person, so you feel like you can be a bit more exploratory and spontaneous. Absolutely. In concert and situations. Yeah, you can have a real conversation on stage as well, which I think is great fun. Yeah. So Chloe, one last question. I met you in the coffee room earlier on, and you told me your violin needed some LTC, and I was just wondering, what is that? Well, yes, it needs a little bit of care at the moment. It's been traveling a lot to a lot of very cold places. Yeah. What kind of violin do you play? It's a Guarneri del Gesù. The table is not original, but the rest of it is. And it just needs a little bit of tender loving care, and a little bit of, I think, just a little bit of a clean, a little bit of a, yeah, just to check up, basically. Yeah. So can I ask you how much it's worth? It's enough. Don't ask that. No, not at all. I'm so sorry. No, not at all. Tremendously fun that you're here. Thank so, you. So looking to forward here. To hearing you again. Thank you very much. Thank you. Thank you. Pleasure. Thank you.